Premiär i TV2. Stephen Kings science fiction-thriller Julen är år. Start måndag. Ny australiensisk serie från Snowy Mountains. Om 17-årige Michael Logan som drömmer om förändringar. Och om nya människor. Invigningen av ett jättelikt dammprojekt förändrar livet för invånarna i Vindukuma för alltid. Somliga gläds, men andra förbereder motstånd. Året är 1949 och i Tyskland har Wolfi flytt ifrån problemen och hamnar i koma. Lokalbefolkningen gillar inte tyskarna, men Michael och Wolfi blir vänner och gör sina upptäckter. Lär känna Michael och alla invånarna i Snowy, TV2 fredagar. Serien startar nästa vecka. Gyllene år måndag och Snowy fredag. Men nu tar vi en dag i taget och det är så vi avslutar med några söndagstips efter det att jag har sagt tack för ikväll och godnatt. Ronny Eriksson vädrar och förnyar gamla unkna åsikter. Vedabron, Öresundsbron och Dennispaketet, det finns alternativ, effekt har de. Det är fredagen den 13, vilket inte precis gör livet lättare för de tre sirenerna. Judiska fundamentalister och palestinier, för båda är Hebron heligt och tillhör just dem. TV2, söndag.